Hej guys och varmt och gud. Hur för fan inte på studiolamporna, vad håller jag på med? Hej guys och varmt välkomna till en ny video. Idag är det dags för mer skvaller och boy vad jag är taggad. Och jag är så jävla chockad för att, alltså, som jag nämnde i min första skvallervideo, den som kom förra, vad kan det vara? Ja, men en vecka sen kanske. Jag har ju liksom skjutit upp den här videon så länge. Jag har verkligen velat göra den länge, men jag har inte vågat, för jag har varit såhär, nej men folk kommer bli galna liksom, folk kan inte hantera skvaller. Och ni tog det fett bra. Alltså tack, verkligen. Alltså jag har fått så positiva kommentarer under det inlägget. Alltså jag blev så jäkla glad. Det är jätteroligt, för att självklart ska vi fortsätta med detta. Dock märkte jag att vissa av mina följare är inte så jättebra när det kommer till att läsa. Jag vet inte om det är att de inte kan läsa eller att de skiter i det, så här, whatever. Men därför tänker jag att vi tar det muntligt för er som inte uppfattade det förra gången. Jag reagerar inte på sanningar. Jag reagerar på skvaller. Alla har förstått det? Perfekt. Vi går in på svenska YouTubers. Idag är det tisdag, klockan är 11:12. Och vi liksom, vi kör uppifrån och ner realtidsstartsidan. Första inlägget är tittarna pekar ut honom som Amirs nya kille. Give me a break. Att Jocke röker cannabis visar sig vara ett skämt. Fast såna här saker säger man väl ändå inte om. Tack för kaffet, har på det var den här, de som fuckat på guldtuben, visst. Tack för kaffet har på Instagram lagt upp fler bilder från Jockes konversation. Och denna gången säger Jocke, ska ut och röka en riktigt fet joint och chilla i solen nu. En joint är slang för en cigarett som innehåller cannabis. Är ju typ en 10-åring som driver den här bloggen. En joint är slang för en cigarett som innehåller cannabis. Och i Sverige klassas cannabis som ett olagligt preparat. Update, nu har jag fått hela konversationen och där framgår det att Jocke skojade. Vänta. Och där framgår det att Jocke skojade. Har det här inlägget från början gått ut på att påstå att Jocke typ röker på? Gud, nu måste jag kolla kommentarerna, för att är det så är det helt, alltså det är ju grovt förtal. Uppenbart att han överdriver. Du bör nog ta bort inlägget, Ida, för detta kommer du åka på förtal, för du har medvetet postat detta emot Jocke. För denna print finns att hitta överallt där man ser att det är sarkasm. Pinsamt, Ida. Ida är väl någon som driver bloggen, antar jag. Han kommer kunna anmäla dig nu, Ida, då ditt inlägg skadat honom och utsatt honom för ett förtal. Kvittar om han själv skrivit det där, för det är taget ur ett sammanhang där man tydligt kan säga, men gud! Det här är inte första gången jag märker att hon som driver den här bloggen tar saker ur sitt sammanhang bara för att få ett inlägg att skriva om. Det, här, det är ju fan, alltså, och sen när det kommer till knark, alltså. Alltså vad är det som händer med världen? Vad är det för fel på folk? Herregud. Nästa inlägg, Tova inlagd på psykakuten. Bara att man ens nämner det så här som ett skvallerinlägg. Alltså jag tycker det säger ganska mycket om en person. Det är så äckligt att vi scrollar vidare, vi ska inte ens läsa kommentarerna. Sara Songbird om att marknadsföra skönhetsingrepp. Intressant, och Sara brukar alltid ha kloka åsikter. Sara Songbird har på sin blogg skrivit ett inlägg om att hon är emot att influencers marknadsför och ger ut rabattkoder till skönhetsingrepp. Hon menar att influencers påverkar människor, framförallt unga och osäkra människor. Nu orkar jag såklart inte, alltså så här, läsa Saras inlägg högt, för att det är ganska mycket text. Men, alltså, jag har ju läst Saras blogginlägg och självklart håller jag med henne till en viss del. Jag har inte gjort någon form av så här skönhetsingrepp sen jag började med YouTube, men jag bloggade ju 8 år innan och då liksom fyllde jag på läpparna med jämna mellanrum och jag liksom hade alltid med min kamera, tog bilder, filmade så att, alltså jag skulle vilja påstå att jag är ganska så här realistisk människa. Jag vill att allt ska vara så verkligt troget som möjligt. Folk går och gör sina läppar ibland, så jag förstår inte varför det inte får synas på internet. Jag tycker det låter, alltså det är bara hyckleri. Sen tycker jag absolut inte att man delar en rabattkod, för att så fort du har delat en rabattkod så har du i princip uppmanat dina följare till att faktiskt utnyttja, alltså du delar inte en rabattkod för att du inte vill att folk ska använda den, så att har du delat en rabattkod så du kan försvara dig hur mycket du vill, men du har uppmanat alla dina följare att gå för stora läpparna, så att det tycker jag absolut är fel. Men jag vet ju att jag har inte gjort mina läppar nu på 8 år, tror jag. Så att jag har ju varit sugen ett ganska bra tag på att gå och alltså så här, fylla ut dem lite. Inte att jag nödvändigtvis behöver jättemycket större läppar, men bara liksom fylla ut läppen lite just för att det har börjat sjunka in, som sagt, efter 8 år. Jag blev kontaktad av, är det
två eller tre olika kliniker som bara, hej, kan inte du komma hit och få göra vad du vill? Och jag har sagt till dem att jag ska fundera på saker, för att jag vill inte gå till ett ställe bara för att man får det gratis, för att det är liksom en allvarlig grej du sysslar med. Så att jag har svarat alla och sagt, hej San, jag ska fundera på saken, men jag vill säga redan nu att jag kommer aldrig någonsin dela rabattkod om vi nu hittar på någonting tillsammans. Men vi får se, jag är liksom inte helt hundra. Ska vi läsa lite kommentarer, se vad folk tycker om Saras inlägg och folk som delar rabattkoder. Känns rätt oseriöst när en person som Sara som inte kan ta hand om sin egen hälsa ska ta hand om andra personers. What the fuck? Låt människor göra vad fan de vill med sina kroppar. Och vill de göra samarbeten så vem fan bryr sig. Det finns åldersgräns för såna här ingrepp. Och tror knappast att småungar har råd med sånt här. Blir man triggad av sånt här så har man ju själv ett stort problem från första början. Och det är inte YouTubers problem. Här kan jag faktiskt hålla med till en viss del. Ibland tycker jag att det läggs lite här, alltså lite för mycket ansvar på oss som håller på med YouTube, Instagram, whatever. Jag förstår att vi har ett ansvar. Jag tycker att vi har det. Jag tycker att vi bör ta det. Men ibland tycker jag att man talar om svenska ungdomar som att de är helt och hållet förståndshandikappade. Alltså förstår du vad jag menar? Typ så här, men du kan inte visa att jag har läpparna för att då kommer alla att göra läpparna. Varför då? Folk har väl en egen vilja, en egen åsikt. Sen jag förstår det här med att man liksom inspirerar folk, man influerar och så vidare. Så att jag håller med i den här kommentaren delvis, men inte undra. Jag tycker gränsen för samarbete går när parterna tycker det inte längre är samarbetena. Då har man nått gränsen. Jag förstod inte den kommentaren. Håller så med Sara. De flesta som följer alla YouTubers är unga, till och med barn. Gör vad du vill med din kropp, men marknadsför inte det och normalisera det framför barn. Fast, alltså det är det här som jag stannar på. Normaliserar inte, men alltså hjärtat, vet du hur vanligt det är att gå och fylla läpparna idag? Vet du hur många som gör det? Det är sånt här jag stannar på när man ska... Vi förväntas måla upp en verklighet som inte existerar. Folk gör läpparna. Folk gör fillers. Punkt slut. Ska man uppmana andra att göra det? Absolut inte. Kan du visa att du gör det? Ja, det tycker jag verkligen. Vi lämnar det här nu. Liksom hela videon behöver inte handla om läppförstoringar. Bina Hanni ger rabattkod till plastikkirurgi. Då fattar vi vad den debatten grundas i Aloppa. Då var det bekräftat. Sabina skriver i ett Instagram-inlägg att hon ska åka till Istanbul för att operera sina bröst eftersom det är billigare där. Operationen gör ni samarbete med en plastikkirurgi och hon erbjuder sina följare rabattkod på 5%, vilken snål jävel, alltså inte Sabina utan företaget. 5%, vad fan ska med 5%? Ah, här är ens Instagram-inlägg. Hela mitt liv har jag tyckt att bröst är så fina, håller med. I puberteten växte mina höfter och rumpa, men brösten hängde inte med på svängarna. Så jag har i flera år velat göra en bröstförstoring för att få en mer proportionerlig kropp. Jag ska därför åka till Istanbul 3 oktober och operera brösten. Det som lockade mig var att det är ett billigare pris än i Sverige, men att kirurgerna är lika utbildade som här. Har hon något underlag för den undersökningen? För att, alltså av intresse, nyfikenhet, jag jättegärna vill se den undersökningen, vad man liksom har grundat det på. Om ni uppger mitt namn får ni 5% rabatt på operationer utöver det redan billiga priset. Undrar ni något kan ni skriva till mig i DM. Det enda man betalar för är flygoperation. Hotell står även kliniken för under juli och juli. Annars är även det väldigt billigt. Alltså, vill man göra brösten? Självklart. Och ingen annan ska överhuvudtaget ha en åsikt om det. Och med all möjlig respekt, Sabina. Den här captionen var jättebillig. Och jag hör hur rå jag låter. Ni får tycka att jag är hur hemma. Alltså ni kan tycka att jag är världens vidrigaste människa. Det är okej, alltså det tar jag. Men jag tycker att den här texten var så billig. Hon har, alltså, nu vet inte jag liksom svart på vitt. Men jag gissar till exempel det här med att kirurgerna är lika utbildade som här. Alltså det är bara påhitt, vad fan vet hon om det? Alltså förlåt, men alltså det är ju inte sant. Eller jag säger inte att det inte är sant, men att hon liksom har underlag för det. Det tror jag inte är sant. Ska vi läsa kommentarerna då? Sabina, du skulle bara gjort dina bröst liksom och alltså, den här rabattkoden, varför? 5% är ingenting, riktigt ansvarslöst att uppmana folk till plastikkirurgi. Ja, jo. En förebild, knappast sjukt. Gud, någon hade en dålig dag. Alltså, gud, ta ett varmt bad, onanera, 10 djupa calm down. Reagerade också på det, för fan vad äckligt och lågt. Finner inga ord, vad pinsamt att hon sänker sig för att få gratis tuttar. Fast det där blir jag såhär, jag tycker inte det är pinsamt för ett par tuttar kostar som fan och alltså jag blir såhär, om du redan har funderat på att göra dem och så blir erbjuden ett samarbete, självklart tackar jag, det hade väl jag också gjort, alltså om jag hade funderat på att göra mina pattar, vem sparar inte in 50 000 om man kan? Sen känner jag att man kanske hade kunnat sagt i förhandlingen att jag är jätteintresserad, jag kan absolut dokumentera operationen eller liksom visa upp den, whatever,
Men jag vill inte dela en rabattkort, jag vill inte uppmana folk att göra detsamma. Men ja. Jag hatar alla äckliga jävla influencers av hela mitt hjärta. Bror, du är inne på en skvallerblogg om influencers. Du kommenterar på en skvallerblogg om influencers. Nej, du har inte fått nog. Jag ser personligen inget större problem med att influencers som pratar om plastikkirurgi och genomgår det själva håller med. Så länge de uttalar sig moget och tänker på att de kan ha yngre tittare är det okej för min del. Rabattkoder och samarbeten, whatever. Om jag hade velat förstora läpparna eller brösten och blivit erbjudande gratis eller för ett billigare pris, utbyte mot reklam, hade jag aldrig sagt nej. Exakt, vem fan hade sagt nej? Man blir så torr i halsen av att skvallra, shit. Oh, vi är redan vidare till nästa sida. Startsidan är avklarad. Jocke och Jonna väntar en flicka och inte en pojke. Har jag läst det här inlägget? För en månad sedan gick Jocke och Jonna ut med att de ska få en pojke och deras video har nästan 800 000 visningar. Men i deras senaste video berättade att ultraljudet visar att det är en flicka. Anledningen till att de först trodde att det var en pojke var för att de hade gjort ett DNA-prov där sannolikheten var 98%. Vad litar man mest på liksom? Är det en pojke eller är det en flicka? Vad säger kommentarerna? Hur kan de förlita sig på ett DNA-prov? Det vet jag inte. Jag kan inte sånt. Alltså herregud, håller Jocke på att ta igen sin försvunna barndom? Eller är han i någon typ av 30-årskris? Hur kan man vara 30 plus och hålla på som han gör? Det där fattar inte jag, för att jag är 28 år och jag får ju själv alltid höra liksom att jag inte är som andra 28-åringar. För att jag är extremt barnslig, jag är jättebarnslig. Och jag stämmer verkligen på att folk som, ni vet folk som bara, men du är 30 år, då måste man vara på det här sättet. Nej bitch, absolut inte, det bestämmer inte du och ingen annan heller. Alltså jag fattar inte det där. Varför måste man bli en gammal tråkig gubbe bara för att man är 30 bast? Alltså jag förstår inte. Men vad fan, jag som kände mig så mallig när jag kände på mig att det var en pojke hela den här tiden. Men varför göra ett DNA-test och gå ut med det offentligt? Varför inte? Lättare att göra ett ultraljud. Be barnmorskan skriva ner könet på ett papper. Ge pappret till en bagare som gör tårtan. Och sen kan alla få se resultatet. Blir väl lite failat som med allt de gör. Eller så visar det första provet fel. Alltså, gud vad dramatiskt allt ska vara. Folk, de, alltså, va? Gud! Menar inte att det är så, men jag tänker andra personer som får olika svar. Ja, det var okej, det var en fortsättning till den. Följande YouTubers är faktiskt SD:are. Konrad Ydhage, Joakim Lundell, Kristoffer Berg, Jakob Berg, Carl Fredrik Alexander Rask, Gustav Björklund, Fredrik Ljung, Hydra. Nu har den här personen inte lagt fram något så här bevis, någonting svart på vitt, så att det finns ju ingenting som kan styrka det här och det känns som att just nu är det väldigt läge att poängtera återigen. Jag reagerar inte på sanningar, jag reagerar på skvaller, förstår ni? Men är det här sant så är det sjukaste som finns. Alltså det tycker jag på riktigt. Alltså ni får säga vad ni vill. Alla har rätt att rösta på vad de vill. Blablabla. Folk som röstar på SD. Lyssna nu. Folk som röstar på SD. Ni är äckliga odjur. Ni är smuts. Ni förstör Sverige. Ni smutsar ner Sverige. Ni sprider en skugga över Sverige. Ni är det värsta som har hänt Sverige. Jag avskyr folk som röstar på SD. Jag tycker ni är det vidrigaste som finns på denna jord. Dra åt helvete. Gjorde de inte en video som hette Det blev en flicka för några månader sedan? Jo, men du har ju nämnt inlägg. Läser folk inte inlägg innan de liksom kommenterar? Drar jag undan flera gånger. Tycker det kvittar om man får en dotter eller son? Huvudsaken är väl att barnet är friskt? Absolut. Alltså, håller med. Barnet kan ju ha manligt DNA men outvecklade könsdelar och därmed se ut som en kvinna. Alltså, jag är inte insatt i sånt här, men det där lät ju typ rimligt. Moa avslöjar i sin senaste video att hon och Vlad har legat flera gånger. I videon poängterar hon dock att det bara är vänner. Juicy, nu måste vi kolla kommentarerna här. Och jag har legat med jultomten på en julfest ifall någon bryr sig. Nice. Är det bara jag som faktiskt tycker Ida Varg borde chilla lite med trä? Kan inte folk kommentera det inlägget handlar om, känner jag. Brukade gilla Moa, hon var inte som de andra och var alltid så rolig. Och någon trashar till sig och blivit som de andra svenskarna. Nu följer ju inte jag Moa så att jag kan liksom inte yttra mig om hur hon har varit och hon har blivit så att vi lämnar det där. Håller med, hon har varit konstig ända sedan hon flyttade in i YouTube-huset. Jag ligger med alla mina vänner för att ta reda på vem som ska bli min bästa vän. Goals, alltså goals. Ben Mitko ska göra klädkollektion med det omskrivna klädföretaget DM Retro. Nej. Ben har tidigare berättat att han ska släppa en herrkollektion och Nicky ska släppa några plagg. Och deras vlogg avslöjade att det är för DM Retro. Knas. DM Retro är ett klädföretag som har väldigt dåligt omdöme och hamnat i blåsväder flera gånger. Det har bland annat marknadsfört en pälsjacka som artificiella fjädrar när det i själva verket var äkta strutsfjädrar. Vilket lurade veganerna Ida Varg och Sasha att köpa jackan. De
Det har dessutom kommit fram att flera av hans plagg är köpta billigt från AliExpress.com och sedan säljs dyrare. Och gud, de har ju bild på en klänning här. Han har köpt den på internet, alltså så här, det är något typ barn i Kina som har sytt den. Och så har han köpt den för 368, Dennis, som har företaget. Och säljer den för 2000 kronor. Dennis, vilken hasslare du är, alltså. Vilken lirare. Nej men gud fan, hallå. Alltså Benny är en sån youtuber som jag verkligen har satt på en pedestal. Alltså jag tror och tycker och tänker så högt om Ben Mittkus. Alltså jag tycker verkligen han är en av våra bästa liksom youtubers. Och något som jag verkligen så här alltid har uppskattat med honom är att han är så jävla lojal mot sina följare. Och det är säkert därför han har kommit dit han är. Så att han liksom ska samarbeta med ett företag som liksom använder så här barnarbete i Kina. Lurar kunder på pengar. Och framförallt liksom säljer päls men påstår att inte, alltså varför Ben? Fan vad tråkigt. Ägaren köper kläderna på AliExpress, klipper bort deras lappar med tidigare märken och syr på sina egna etiketter samt chockhöjer priserna. Nice att stötta barnarbete, minimumlöner och miljöförstöring. Skulle inte köpa något dyrligt om jag så fick betalt. Köpte en Abby Maxi-dress därifrån för 1300 och den såg ut som att komma från Wish. Kunde sitta bättre själv. Alltså vad skämmigt. Skulle aldrig ens ge detta företag en chans till efter vad som kommit fram om dem. Nej, hade inte heller gett dem någon chans. Och jag förstår inte hur Ben kommer orka detta på sitt samvete. Det förstår inte jag, Ben, alltså du är, alltså nej, va? Det är bättre att stödja barnarbete så de får lite pengar så de kan försörja sin familj och köpa mat. Så de inte blir prostituerade istället. Alltså, det här argumentet kan ju inte använda för att du ska köpa billiga kläder från Kina. Alltså det funkar ju inte så. Sjukt pinsamt att Nicky som ska vara insatt i ämnet, mode och kläddesign, inte känner till detta. Förstår att Ben inte är insatt och det är Nicky som driver på detta antagligen. Men att Nicky inte känner till bättre visar bara hur naiv och liten hon är. Det här, sånt här tycker jag också är lite kul när man liksom antar saker, som vi pratade om i förra videon, att man hittar på saker och sen använder man det argumentet som att nej men det är en sanning, så är det. Personen skriver ju själv. Nicky som driver på detta antagligen och sen så bara är det liksom, då är det bestämt att det är så jättekonstigt, jag förstår inte. DM Retro är ett riktigt skitföretag. Ben är en bra kille som värdesätter sina följares tillit. Exakt! Så tror inte han hade koll på detta. Anmärkningsvärt dock. Inte särskilt svårt att kolla upp. Alltså googla på DM Retro. Alltså jag gjorde det. Alltså jag såg ett inlägg om det här på bloggbevakning. Och så googlade jag och jag bara. Alltså han har ju verkligen blåst. Alltså lurat folk på pengar. Jätteknasigt. Hoppsan Kerstin. Jag skulle precis säga att tant börjar bli trött. Det är jobbigt att skvallra. Men vi syns självklart med en ny skvallervideo snart igen. Om ni vill det, tryck tummen upp om ni gillar det här. Droppa en kommentar och så syns vi i nästa video redan imorgon för att då kommer en ny vlogg. Ta hand om er. Bye!